visen. Den kommer upp och visa sig nu. Ja, det var kul att få se den. Är det PB-brorsan? Det lär jag. Anders är helt förskräckt ut. Har du inget att ta den? Jo, nej, men jag har en bra krok. Den är nog fan... Det är jättesvårt. Den är nog närmare 10 kilo. Jag hoppar in på kanten och brukar med. Men för dig kan inte styra istället. Jag har blivit en bok redan. Och då har du en handduk sen. Ja. Fy fan vad gött! Mm. Lassnar han inte nu den jävla hur du väger där. Fan lite ös i handen. Ja. Alltså, jag trodde fan det var botterna först. Grejen är att vi kan nog hålla på, vi får nog trötta ut den här riktigt ordentligt när vi försöker ta upp den. För de är så jävla starka. Är det? Fan, blod vad bra. Nej Tommy, jag är inte så. Alltså grejen är den kan knäcka spöt om den vill. Ja. Ja, jag pausar här och så försöker vi.